Hallå, hallå, tjolio! Alla mother truckers där ute, hoppas ni har det bra. Hej, Saftis. Hej. Först in till att dö på olika sätt är det idag. Mm, spännande. Det här är ett plugin, eller det är inget plugin, det är ett datapack till och med som heter Death Race. Och kör jag en slash trigger spin, då kommer vi att få ett dödsgrej. Starve to death! Oh, nej. Okej, okay, då är det bara att... Jag vet exakt hur jag ska starva till death. Ah, okej! Okay. Nej, jag vet ännu bättre. Ja, jag vet också bättre! Jag först! Är du först? Ja. jag vet! Okej, okay, så den första som dör av det här, starve to death, den vinner. Det är lite som starve together, fast to death istället. Ja, du får inte gå... Du kan ju inte drunkna, för då är det ju inte starved. Då drowned to death. Ja, precis. Så jag måste ju... Måste... Har vi på easy? Vi kan ha på easy om du vill. Ja, nej, det ska vi inte ha, men jag tror vi har det. Hard. Ja. Difficulty not changed is already set to hard. Jaha, det var det. Mm. Jag varit inte hungrig nämligen. Nej, okej, okay, jag förstår. Men det kommer du kanske bli snart. Jag har allt blivit varse om. Ja, jävlar ska vi starva. Det här kommer bli jättesvårt att starva till death. Det tar en stund, gör det. Det tar jättelång tid, herregud! Det kommer ta skitlång tid! Jag vet inte hur man blir hungrig på snabbast sätt, liksom. Det jag gör är att jag knäcker lårbenshalsen om och om igen så att jag förlorar liv och måste äta mat. Ja, jag ställde mig i en lingonbuske. Jag bara hoppar, ja. Ja, lingonbuske, just det, som man förlorar liv. Ja. Men precis, det du gör är att du hoppar också, för då förlorar man ju hungern där, ja. Ja, men det tar lång tid, gör det. Ja, men jag har förlorat ganska mycket mat nu. Alltså, har du gjort det? Ja, fan, jag kommer vinna det här lätt att jag kommer. Ja, om du har förlorat mycket så lär du vinna lätt, ja. Det dumma är ju nu att jag kommer inte kunna generera liv nu när jag inte har... Oj, nu får jag inte hoppa mer. Nu har jag ett hjärta. Ja, jag har också ett hjärta. jag stod lite väl länge där. Ska vi ta en annan dödsorsak, eller? Alltså, jag har förlorat 3,5 än så länge. Det här tar en stund. Ja, men jag kör slash kill så börjar vi om bara. Ja, jag tror det. Den här var inte snabb. Vad fan, slash kill. Kom igen då. Där. Så. Åh, skönt. I died dead. Äntligen. Nu måste vi fortfarande starva to death. Vi tar en ny då. Trigger spin. Vad blir det nu då? Oj. Burn to death! Vi ska brinna upp. Brinna till döds. Väl, den först som brinner till döds vinner. Ja, och... Den som brinner vinner! Fy fan, det är en skitbra videotitel. Den som brinner vinner. Det är jättebra. Fan. Den som först brinner vinner. Fan, det finns ju ingen jävla eld någonstans här. Det är dåligt med brinn här. Jättedåligt med brinn. Tänkte om man bara kunde gräva ner sig lite, men... Ja, jag funderar på det, men det är så mycket att gräva. Ja, det är jättemycket. Det lättaste är om man bara hittar en lavapöl. Ja, ja, precis. Vilka svåra dödsfall vi har fått. Det är inte så här typ knäck lårbenshalsen och dö liksom, utan det bara... Och nej, nu är jag fast här, kan man säga typ. Bra då. Men fan, det är bara vatten. Kan det finnas lite lava någonstans eller? Måste jag gå och dra ner mig någonstans? Jag står och minar gravel med handen här för att jag hoppar ner i ett hål som jag inte kommer upp ur. Ja, men gravel är ju lätt att gräva. Ja, men det var ett väldigt djupt hål. Ja, vad kul. Då har jag lite tid på mig alltså, med andra ord. Ja, det verkligen. Faktiskt, Mau. Om jag hoppar upp i något träd här då. Så kanske jag kan se någon lava pearl. Ja, overview. Ja. Kan det inte vara så här drunkna bara? Det är ju skitlätt. Ja, precis. Oh! Eller dö av en lingonbuske. Ja, precis. Det är också jättelätt. Jag vet inte om det är en grej att dö av en lingonbuske eller om man blir typ... Ja, jag vet inte vad det står faktiskt om man dör av en lingonbuske. Prickled to death kanske, som kaktus. Ja, jag funderar på om det är det. Ja. Tror nästan. Men kan det komma en kul död eller? Det här kommer ta lång tid som helst. Det har gått 4 minuter i den här videon. Ja, men då är ju bäst att vi sätter pro-sidan till här nu då. Mm. Pro-lerar oss. Ja, hoppas vi inte gick åt samma håll nu. Det gjorde vi säkert. Jag tyckte jag såg det när jag hoppade omkring där. Vad så gjorde du då? Men nu kommer precis. Jag vinna snart. Jag sa att du ser någonting alltså. Det var som fan. Jag sniffar. Ja, du är okej. Ja, jag sniffar reda på skiten, vet du. Ja, du kör en sond och jäklar. Upgrade.
Nu snackar vi här. Ja, sniglarna snackar. Vad som fan, du tar den vägen alltså. Vi får se hur det går. Jag har ingen aning. Jag kanske kommer ner till bedrock här. Och då är det ju kört för mig. Då sen hittar du ingenting. Exakt. Jag springer, hoppas på det bästa, men det är totalt fel biom här. Ja. Jag är ju en mega tiger eller vad det här är. Ja, det är jättedåligt. Det finns ju ingenting där. Nu har jag zombies här. Det är ju alltid något i alla fall. Jo, men jag vill ju dö av lava. Ja, men jag tänker det kanske är grottad. Ja. Här är det inte lava heller. Jag tycker det är lite spännande om jag kommer hitta lava snart. Nu är jag på 16, 15. Ja, då är det ju lava territory. Ja, nu är jag på 10. Det är inte lava här. Nej. Jag är i en kolsvart grotta utan något rinnande överhuvudtaget. Herregud. Och där tog den slut för att springa tillbaka igen. Nej, men det här är ju sämst. Här fanns det absolut ingenting att dö av. Det var synd. Inte ens en mobb var det här. Jag funderar på om vi ska börja om videon. Det har gått 6 minuter, händer ingenting. Det ska väl vara svårt. Det ska vara svårt såklart, ja. Men jag hör ju inte ens... Nej, det kommer inte gå. Hör du ingen lava? Nej. Men vad händer när din pickaxe tar slut då? Ja, då får jag sluta gräva. Kommer du upp med det du har? Ja, jag har. Vad gör du? Jag har lika mycket stenar som jag tagit bort. Ja, jag kom på det när jag sa det. Det var ju väldigt logiskt faktiskt. Ja. Åh, vad långt ner jag var! Jag var ju på noll typ. Alltså, där nere är det ju lava överallt. Ja. Fast nej, där var det inte faktiskt. Inte överallt, inte där jag var. Nej, precis. Överallt utom där du var. Hade jag haft en enchantad diamantpicka så hade jag kunnat gräva lite mer, men... Ja, det tar ju en stund med sten. Ska vi byta dödsfall nu då? Absolut! Åh! Kom på båda samma ställe. Golem! Oj! Nej! Nej, det tar vi inte. Det tar vi inte! Zombie. Den är väl bra? Den kan vara helt okej. Okay. Vi kör så här... Time set night. Så. Vem dör först av en zombie? Vi har liksom inte dött någon gång på det här sättet. Det här var skelett, det var inte bra. Vi är för bra. Ja. Det är det tror jag. Jag tror så det vi också. Dör liksom inte så... Vi kan inte ens dö när vi försöker. Det är sjukt. Så jävla bra är vi. Jag ser inga mobs. Nej, man får ju stå stilla lite tror jag. Nu är månen upp i alla fall. Ja. Har du alla mobs och steak kanske? Du såg ett skelett i alla fall. Här ja, jag hörde ett skelett. Creeper. Men det var fel. Borde ju dykt upp massa mobs nu när det är ju svinmörkt här ju. Ja, nu är det jättemörkt. Men du stod kvar där du var eller? Nej, jag har gått vidare i livet. Ja, du har gått vidare. Ja. Jag har sett en creeper i alla fall. Ja. Så det är ju alltid något. Jag där var en till. Tänkte att jag skulle ta bort lite av mitt liv. Och sen tänkte jag att det är inte så bra. För då kanske kommer ett skelett att skjuta mig. Ja, skjuta ett skelett gör det istället. Jag tror det kommer hända faktiskt. Aha. Ja, men då vinner ju jag. Exakt. Det är automatik på walkover. Det är inte bra. Nu tyckte jag hörde någon som stönade. Nej, det skelettet. Skit på det skelettet. Ja, här har jag också skelett. Blir backstabbad, jajamän. Ja, de här mörkgrotta där har ju ingenting att lysa upp med. Nej, för då hade det varit en ljusgrotta. Japp. Jajamän. Nej, jag har först. Jag är inga zombies här alltså. Har du någonting, någon mobs alls? Du hade creepers. Mobs har jag. Ja. Både ett antal skelett och... Ja! Nej! Fan, jag var ju precis efter! Åh, vad skönt det var, Alvinda! Jag hittade ju zombie när du frågade. Ja, precis. Fan. Då kör vi en sista, då får vi se vad det blir. Om det blir tråkigt så skiter vi det. Walk into fire while... Oj! Okej, nej. Vi ska bara se vad det finns för någonting och... Magmakub, vad fan är det här? Jag såg någonting med scaffold. Ja, precis. Bara ramla ner för scaffolds, typ. Spider. Är det en egen? Alltså att ramla ner ifrån en scaffold? Men kan det vara typ när man bygger en scaffold och så ramlar man typ ner eller någonting? Eller att man får det rasat ner under sig? Ja,
Ja, det kan det vara, för jag hinner inte se vad det står. Vi testar. Du flödrar förbi så snabbt. Om du... Nu klättrar upp de här så dödar jag de här då. Fast då måste vi få scaffold också. Men vi kan se vad dödsmeddelandet blir. Ja, ja, det är sant. Jag bygger upp lite här. Ska vi se... Där ser jag dig. Du kommer inte dö om jag trycker bort de här nu, va? Jo. Ja, det gör vi det. Hoppa! Men climbing? Jaha! Då vet jag inte hur man... Är det jag som ska... Det går bra. Scaffolds överallt. Ja. Okej, nu ska vi se. Jag ska gå in i vanliga... Nu står jag högst upp här. Ja. Och så tar vi och sätter in oss i survival. Så, döda mig nu! Hejdå! Climbing. Nej. Men, jaha. Ja. Men dagens video gick ut på att testa olika dödsfall som man kan göra i spelet. Så det är ju bra. Ja, absolut. Och nästa blir... Suffocate in a wall! Oh yeah! Då är det typ om man trycker in sig med en piston eller någonting ju. Eller sand. Sand funkar också, just det. Då kan du göra en... Du gör ett rum och sen... Jag vill göra så här, va? Ja, det där borde gå. Jag gör vi så här. Här borde det funka. Just det. Och så ta bort den där, ja. Suffocator in a wall now. Ja, men det är för lätt på. För lätt svårighetsnivå, så jag förlorar bara ett halvt hjärta typ. Men det är ju hard. Nu börjar det gå ner lite. Men det är bara för lång tid det tar. Ja. Har du kul där nere eller? Ja. Sådär. Ja. Fast det står inte att du vann. Nej. Men jag vann ändå. Jajamän. Tjo. Yay. Ah, ja. Det här var ju trevligt kan man säga. Det var kul att testa. Det. Ha det bra allihopa, ses imorgon. Hej då.